Du har ju många år varit en kändis i nöjessammanhang i Nordvästskåne, vilket vi ska återkomma till. Men du har också ägnat en stor del av ditt liv åt fotbollen, som spelare, tränare, ledare med mera. Hur började detta? Det började redan när mina föräldrar flyttade ut till Brunnbäcksgatan 1951. Och min pappa blev då ordförande i fritidsföreningen Lussebäcken och sen fotbollsföreningen Lussebäckens IF, som sedan blev Hästhagens idrottsförening. Och här engagerade sig enormt, och jag redan som 14-åring kom in och blev ledare för ungdomsfotbollen. Det startade något som heter Huslagsserien, och det var det som var grunden till det hela. Och sen blev jag ju biten på fotboll. Förutom att jag spelade själv så blev jag ju ledare, tränare och så vidare. Och jag var spelande tränare i många år. Och så småningom blev jag en av Sveriges yngsta ordförande när jag var 21 år. Och så började det. Ja, Helsingborgs Södra var såklart en stor del i ditt hjärta, men även då HIF. Där på Olympia då att du under många år var speaker. Ja, alltså HIF har ju varit en hjärteangelägenhet under hela mitt liv. Även om man kan säga att Helsingborgs Södra är något av ett livsverk. Men HIF-engagemanget började redan 1980. Då jag fick förtroendet att göra HIF här i mitt liv uppe på Sundsvallen. Tillsammans med legenden Lasse Holmqvist. Vi lyckades samla 37 gamla HIF-spelare. Och HIFs år genom det teamet passerade revy. Många år så bortvaro så kunde ju då äntligen HIF ta klivet upp igen i Allsvenskan 93. Ja, 93, det var ett oförglömligt minne på knutpunkten. Då hade jag uppdraget att försöka hålla publiken kvar, därför vi väntar ju på HIF. Och när de sen så småningom kom in bakvägen, jublet visste inga gränser. Men min stora uppgift var att hålla publiken kvar. Jag tror det var 5-6 tusen personer nere vid knutpunkten och stod och väntade. Och det var då vi lanserade det här, ge mig ett H, ge mig ett I, ge mig ett F. Och så sjöng vi HIFs klubbvisa, och till min hjälp så hade jag Kurt Frosts orkester. Kurt som också var en otrolig inbiten HIF-are. Ett oförglömligt minne. Då för dig alla tiders som vi tjockar högt och ren. Tidigt för att intresserade av att roa folk med olika typer av underhållning. Hur började detta? Det började också på Brunnbäcksgatan, som vi benämnde som Lyckliga gatan. Jag började i en teatercirkel. Dit kommenderade av min pappa, för det var inga killar som anmälde sig till denna teatercirkel. Och där började underhållningen. Och då lärde jag känna några kollegor, Janet Nilsen, Gisela Möller, Lennart Vansin med mera. Så vi satte upp en mängd ungdomsrevyer på Elinebergs fritidsgård bland annat. Och det ledde så småningom fram till att jag fick erbjudanden att vara med i Hasse och Fredis revyer. Det började med Solstingrevyn som vi spelade på Biograf Spegeln. Och sedan blev det nyårsrevyerna 66 och 67. Och parallellt med detta så började jag i banken som bankman och hade bland annat som marknadsansvarig uppdraget att skapa lite underhållning framförallt för de äldre. Och då kom vi in på det här med Guldeken erbjudande.
där vi bjöd på underhållning för de äldre pensionärerna i bank som var bankkunder. Och det var då jag lärde känna Eire Wahlsten, Janet Nilsson, Hasse Jakobsson med flera. Och tillsammans med dem så satte vi upp i det så kallade guldekerrevyerna som så småningom ledde till sparbanksrevyer. Och som sen ledde, gav ringar på vattnet till underhållning. Glans och glittrande balletter. Jag vill ha spetsiga och fräna små kopletter. Jag vill att publiken den ska sjunga i salongen. Jag vill att publiken lys på texten min i sången. Men båda vill vi samma sak i medan som vi vill. Vi vill revy, revy, revy. Vi vill ha en revy. Jag tror att folk mår bra av bistande satiren. Jag tror att folk i en ballett ser elixiren. Jag vill att texten ska vara attisk samt i såren. Jag lägger större vikt, jag kanske på dekoren. Men båda vill vi samma sak i medan som vi vill. Vi vill revy, revy, revy. Vi vill ha en revy. Jag vill ha kvinnor, kvinnor, kvinnor. För det är kvinnan bakom allt. Mannen jämt hon har befallt. Än idag oss bilder, Evas dotter. I karotter, små fuktkompotter. Att du Karl Gerhard ej förstår. Vad kvinnor är, vad de förmår. Att ge revyn dess fägring och salt. För det är kvinnan bakom allt. Jag vill ha en liten tös med långa flätor. Något hemvänt med gullig tonen. Något av en helsvensk tös med kvalitetor. Och margaritor är min person. En flicka ska vara mjuk och ben och inte svära. Ja, alla dina flickors ben med sig av äran. När jag vill ha en liten tös med långa flätor. Något av ett vänt är min person. Åh, Dolly, åh, du lilla. Du gör dig så skållig att jag är kanske stilla. Karl Gerhards oskuldsfulla vän. Det är inte något för fräckare. Du, Dolly, du, Dolly, du har charmen. Som passar en rättning charmör. Som kan dansa akak i sin stiltiga flack. Och med en vän sitta med chapp och klack. ...1988 satsade ju Helsingborgs stad i ett miljonprojekt för att få folk att åka mer kollektivt. Ja, det var ett spännande uppdrag. Då var jag ju marknadschef i Sparbanken. Och jag blev då ombedd att sätta ihop ett koncept som bland annat gick ut på att vi skulle köra en servicekurs för både bussförare och verkstadsarbetare. Ja, egentligen hela ledningen för HLT. För att de skulle kunna möta kundens behov i framtiden. Fan är det nu? Helsingborg, kom. Ja, det här är trafik 112, kurs 33, Kalle. Min buss är helt död. Jag kan inte få igång den. Okej, jag ska koppla dig till trafikmästaren. Trafikmästaren, det är bättre du tar halvvakten. Det går snabbare. Vad har hänt? Varför kör du inte? Ser du inte det? Bussen har ju gått sönder. Ja, men jag kommer för sent till jobbet. Det kan väl för fan inte jag hjälpa. Det kan du säga som är på jobbet.
Nå, vad är det nu då? Ja, det var bra du kom. Nu är det Kalle på 112, du måste snacka. Ja, det är halvvakten här, kom. Ja, det är trafik 112, kurs 33, Kalle här. Min buss är alldeles död, den står stilla. Får inte igång den. Men har du frontluckan stängd? Du, detta är en Scania, Forbeck. Ja. Du, hur har du det med växeln då? Ja, jag har mina 650 kronor. Glötta dig inte, jag menar, då har du växeln i friläge. Nej, min själ, du. Ser du, där hade du felet, din Forbeck. Ja, så det var så lätt. Du, är det du eller jag som kör? Vet du inte det heller? Du har många år med Helsingborgsfestivalen och Landskronakarnevalen. Ja, det var så att 1993 så tog jag initiativ till att starta upp Helsingborgsfestivalen. Det var föregångarna, det var egentligen Stenbocksdagarna. Och då var jag också den som höll i trådarna. Därför då är jag marknadschef i banken och vi hade ett uppdrag att göra någonting för Helsingborgs cityhandel. Och då började med Stenbocksdagarna. Det låg alltid på Kristi himmelsfärdshelgen. Sen utvecklade vi detta tillsammans. Och så småningom blev det Helsingborgsfestivalen som då inträffade i juli månad. Och där gjorde jag 14 stycken i rad Helsingborgsfestivaler. Och det blev ju festligt, folkligt och fullsatt med det konceptet Något för alla. Och parallellt med detta så blev jag också tillfrågad om att köra Landskrona-karnevalen. Jag tog det som en stor utmaning och där gjorde jag 8 stycken karnevaler och det var väldigt, väldigt framgångsrikt. Och det var jätteroligt att jobba med Landskrona. En stad som jag dessutom lärde mig att älska. Jag tycker Landskrona är en fantastisk stad. Och du var engagerad när Landskrona fyllde 600 år? Ja, det var jag. Jag blev tillfrågad och då för första gången i mitt liv så blev jag kommunanställd. Jag blev alltså anställd som med förvaltningschefsgrad i Landskrona och var då jubileumsgeneral. Och under 2 spännande år så fick jag alla att dra åt samma håll. Det var ju viktigt att samla alla. Också att hans majestät konungen, Carl den 16 Gustav, kom ner och invigde den här scenen. Och det var många, många sådana publika aktiviteter som gjorde att Landskrona kom på kartan. Även för de som inte var Landskronabo. Och Lucian-firandet i Helsingborg, där har du också ett finger med i spel. Ja, och det är också en intressant bakgrund. Det var ju så här att då hette Cityföreningen i Helsingborg ville göra ett Lucia-arrangemang mitt i stan och dra nytta ut det här med vad heter det, julskyltning söndagen. Och då var jag marknadschef på Helsingborgs Dagblad och jag fick då i uppdrag att ta tag i detta och bilda en Lucia-förening. Och tillsammans med Inger Andersson som var dåvarande kommunfullmäktiges ordförande så bildade vi en ideell förening, Helsingborgs Lucia-förening, där vi varje år rekryterar tjejer som kan och vill sjunga i grundvalen. Och sedan så väljer vi ut så småningom 7 av dem till att vara Helsingborgs Lucia-kandidater. Helsingborgs Lucia-arrangemang har ju ett viktigt syfte. Det är att dra in pengar till välgörenhetsändamål. Vi har ju lyckats under de här åren få in över 4 miljoner kronor. Nu i första hand har gått till de baltiska länderna. Jag tänker på Estland, Lettland, före detta i forna Jugoslavien, Dubrovnik. Och sen har du också inlett ett spännande projekt som radiopratare. Ja, jag blev tillfrågad att på Radio FM 99,2 för drygt ett år sedan att om jag kunde vara programledare, programvärd en gång i veckan och göra inspelningar. Och nu har vi gjort 37 program och det bygger på att jag alltid har en gäst i studion eller gäster i studion. Och så har det en klar koppling till både Helsingborgs Lucia-arrangemang men också till Kul i juli. Och att du blev engagerad i Kul i juli? Ja, det var egentligen också via banken därför att Bertil Nilsson och Einar Nilsson blev jag bekant med och de ville ha någon kompanjon som kunde det ekonomiska. Jag är ekonom i botten. Så att jag blev ju medarbetare eller delägare i deras handelsbolag Kul i juli. Men också då producent. Så jag hjälpte dem att producera, framförallt boka artister till Kul i juli. Och vi samverkade i 3 år. Sedan
ville inte de mer av åldersskäl. De slutade efter 20 år. Och därför blev jag uppvaktad och tillfrågad om jag ville gå tillbaka till back to basics så att säga. Och köra igång kul i juli på det gammaldags sättet. Jag fick en veckas betänketid och tackade så småningom jag. Fick med mig Eire Wahlsten, Janet Nilsson som blev min värdinna. Einar Nilsson gjorde comeback som kapellmästare och tog med sig sina egna pågar. Och det blev ju en formidabel succé. Publiken återvände till kul i juli. Och på den vägen är det... Happy was the elephant. Happy was his jungle life. And there they came, the cruel hunter.
som en angelägenhet av sitt liv, av allting som du har gjort för Helsingborgs stad och helsingborgare under många, många år. För idrotten, en känd röst på Olympia, som festivalgeneral, som museigeneral och inte minst där på Kulegym. Och alltid med stort engagemang och energi och blivit så uppskattad. Se det här lite. Och du har fått så många fina ord av så många, och inte minst ifrån de artisterna som står där bakom oss ikväll. Och vi från staden har försökt göra allt vad vi kan, så redan 2007 fick du stadens finaste utmärkelse, Helsingborgsmedalj. Vi önskar dig all lycka och att du kan njuta av lite lugnare dagar framöver. Jag vet att du har en full kalender, men vi kommer att sakna dig riktigt, riktigt med hjärtat. Olle Larsson, vi älskar dig.